Ja, nu är vi hos apelsinfarvorn och får lite clementina. Kan det bli färskare än så här? Och så här ser det ut idag den 19 eller 20 november. Det är den här personen. Och jag undrar om hon är holländska. Nej, jag misstänker att det är en svenska. Hon pratar i alla fall svenska. Ja, här har vi då, ja vad är det nu, det heter julblomma eller julros, som är då mitten på november. Och här står då Anita och försöker diskutera. Navidad, Noel. Noel. Ja, så här ska de egentligen se ut, julstjärnorna. För att fullkomna den fantastiska julrosen, eller julstjärnan eller vad det heter, så måste jag förevisa det här också. Och det är då en bougainvillea som blommar i november. Visst är det vackert? Och sen så ska vi cykla bort över.